I think you're gonna fail me. Ah, men jag var ju för fan borta från den grejen botten. Den kan ju inte ha träffat mig så här. Att jag dör med fullt liv. Där, flanken. Är du runt? Ja. Ja, jag har fastnat. Jag är så djup i dödens bak just nu. Ja, nu tappar vi D och E. Svara på mig. Jag kommer ändå inte runt. Jag är på B nu. Jag har lite plats. Ja. Skönt. Jävlar vilken dålig människa det där var. Åh jävlar! De kommer ut på gatan. Jävlar! De är runt mig. Jag tog honom men han kastade en granat fast han var död. Han hade hellrigel kom in i stora huset. Det gick jättebort på honom att skjuta mig. Går han upp eller vart är han? Ja, han står i trappan. Flera dagar. Tyst bara, eller har han dragit? Hans telefon ringde och sen så kändes att vi inte hört av honom. Ja. Han är med i partiet då? Ja, det är ja. Han. Klappar vi tillbaka G i alla fall. Det är någon i huset där fortfarande. Nu kommer en tank. Hilfe! Ja, jag fick honom. Snyggt. Empire's Revision. Jag vill lycka de här idag. We are losing objective Duff. Nu är tanken inne och härjar. We have taken objective Edward. Oh, japp, där är den. Vi måste inte göra som mest. Har de två? Ja, det hade de. Ligger på vänstersidan nu. Jag tog honom. Ja. En till vänster, en till vänster. Jag tog honom. Han är död. Jag är... Där är en sniper. Nähä! Det var han. Ja, han hade ingen glär mot mig, men han det kommer. Det kommer tre personer. Ja, jag ser. Hur kunde han inte ha dött? Tog honom. Laddar om. Vänta, Tor. Frame rate! Det är frame rate från helvetet här just nu. Ja, eller hur? Just. Japp. Oj, där kom tåget. Medic. Jag har 35-7 och ligger på 20 av ett land. Här var någon som small. Jag kommer. Oj. Vadå? Nej, jag var på väg till dig men jag missade. Men jag blev revivad ändå. Ja, de är nere vid D. Ja. De är i sweet spot range. Nej, tåget. Fast tåget. Tåget är riktigt igång i gasen, så att säga. 01 tog mig. Räsarna. Åh, två hästar, jävel! Hästar. Jag sätter mig i tanken här. Det finns bandage. Häst!
Fan vad dåligt jag spelar! Varför är det så mycket hästar? Hur kan det vara 3 hästar? Nej, men jag tror jag smäller av. Fan vad lutt. Man vet att när Danne tar fram kraftuttryck som nej, jag tror jag smäller av. Då är han arg. Men jag har försökt att ställa upp mitt språk lite grann. Det har lyckats. Du har blivit en gubbe istället. Ja, men det kanske inte är till den barn, vad heter det, söndagsskolenivån. Men smäller av ett hedligt uttryck, det har jag full respekt för. Jag har sagt 19 gånger. Jag smäller av! Jag försöker att inte använda så mycket könsord i alla fall. Jag tar en båt och åker till Fitta. Ja, det gick ju bra. Det höll ju några minuter. Det klippet måste jag spara.